Ja, välkomna till Ackelmans magasin som vi den här gången gör tillsammans med NUAB, Norrtälje Utvecklings AB. Och NUAB verkar ju för att få ett så bra företagsklimat som möjligt i kommunen. Vi stöttar lokala initiativ och engagemang för att stärka näringslivets förutsättningar i kommunen. Och nu delar vi ut 3 stycken stipendier till personer, företag, organisationer som gör insatser, ska göra insatser för att just skapa ett bättre, större engagemang. Så välkomna, så kör vi på. Ja, då hälsar jag Louise Ode, Connect and Cooperate. Välkommen hit till studion. Connect and Cooperate, vad är det? Ett informations- och inspirationsprojekt, ja, som ska utbilda lite om cirkulär ekonomi. Ja. Det ska vara lite föreläsningar i form av webbinarier och sen så ska det göras en Facebook-sida. Ja, cirkulär ekonomi, vad är det då? Ja, om vi säger... Om jag berättar vad linjär ekonomi, som är det vi har haft länge. Det är när man utvinner en råvara och gör en produkt och säljer och den konsumeras och sen kasseras den. Ja, och nu ska man ta tillvara på den. Ja, för när den är kasserad då är livscykeln slut. Ja. Då kan vi inte göra mer med den. Men i cirkulär ekonomi så jobbar man på olika sätt med att försöka få den här produkten att vara kvar i det cirkulära flödet. Just det, på olika sätt. Man kan uppgradera produkten och man kan reparera den eller den kan gå över till en annan, ja, användare. Vem är Louise Ode? Ja, jag bor ute på Blidö här i skärgården sedan 23 år tillbaka. Jag, ja, har också varit sommargäst sedan jag var liten på 70-talet där, ja, ute. Ja. Men jag är fastboende nu. Mm. Och jag kommer egentligen från grafiska branschen och har jobbat med marknadsföring och lite utbildning men också formgivning och tidningsproduktion och så. Ja. Men nu kommer jag in på det här med hållbarhet. Ja, just det. Ja. Återvinning. Det finns ju second hand-marknad så att säga med, ja, kläder, bilar är ju också en begagnad marknad. Mm. Men du tänker lite större, förstår jag. Ja, det finns ju många olika sätt man kan göra här på, för det är fortfarande otroligt mycket som slängs. Och det finns ju stora möjligheter att göra business på det här, att vara miljövänlig, men att affärsoptimera helt enkelt. Att det måste också ligga mycket ekonomi i det hela. Både för en hel kommun är det ju väldigt positivt och för det enskilda företaget. Ja. Men ofta så kan man öka sina vinster när man börjar titta på de här, mm, flödena. Så du vill skapa intresse för just det här, cirkulär ekonomi, återanvändning? Jo, det är verkligen tänkt som ett inspirationsprojekt, som en första smakprov kan man, ja, säga. På. Ja. Nej, för jag pratade om det här och var någon som sa, jag tänker alla byggen där man då kanske har, ska göra om. Mm. Som det ofta fungerat nu så gör man en större renovering så har man containrar och öster i allt. Ja, precis. Så du ska försöka skapa intresset för det här och väcka liv i en marknad som finns. Ja, precis. Det är ju, spelplanen håller på att förändras nu, byggs om kan man säga, ja, i Sverige. Ja. Många kommuner har börjat titta på det här mer och mer och, ja, och jobbar mer intensivt med det här. Ja, det här är ju i sin linda då, men, ja, du kommer igång kanske efter nyår eller? Ja, jag hoppas kunna göra en del saker, ja, redan i höst och så, men, ja, föreläsningar och så, ja, det kommer inte igång förrän i början av nästa år. Ja, så att det som märks utåt är först i nästa, ja, år kan man säga. Då ska vi önska dig lycka till med det och du ska få en liten hälsning från en av jurymedlemmarna som, ah, har lagt ett litet inlägg här som vi ska visa dig. Hejsan, Tommy Corlin heter jag och är delägare i reklambyrån Digitrooper och tillika jurymedlem i NUABs stiftelser.
Jag är jätteglad att Louise Ode har fått de här pengarna som jag hoppas ska kunna åtminstone starta upp arbetet med cirkulär ekonomi i Norrtälje, eller kanske snarare öka det arbetet. Det är en liten satsning i jämförelse med det som Stockholms stad håller på att genomföra just nu, men jag hoppas att det ska kunna vara ett bra bidrag och jag önskar Louise Ode all lycka till med det arbetet. Ja, Louise Ode, då ska jag be att få överlämna stipendiet och en blomma först. Ja, oh, tack så mycket. Och ett diplom. Och jag läser motiveringen här då. De seminarier och möten som hon avser att genomföra ska inspirera och ge bränsle för möjligheterna till bättre användning av våra resurser. Projektet ska bidra till att öppna ögonen för cirkulär återanvändning av material och resurser. Hushållning av resurser ger företaget ett bättre ekonomiskt utfall, men den stora målsättningen är att minska klimatutsläppen och resursslöseriet. Precis. Åh, tack så mycket. Mattis. Tack.